Hej och välkommen till episod 29 tror jag av Geoinsurven. Och jag tror jag på, nej okej, bra. Jag har börjat ta bort vattnet här nu då. Jag tar bort allt vatten. Jag vill bara ta bort all netherbrick nu. Eller netherrack menar jag. Jag har också minat väldigt mycket i nether, så att därför jag har så mycket netherrack som som jag täckte över allt vatten med. Jag täckte, jag menar, fyllde in så vet du. Så jag vet inte om det ekar nu. Jag hoppas inte att det ekar. Men i alla fall, jag har inte jobbat något mer på Iron Farmerna. Det enda jag har gjort är detta och lite in nether. Inte mycket. Jag har svält upp lite sten också. Inte alls mycket. Inte tillräckligt mycket för att börja fortsätta på någonting. Typ eller där. Eller whoops. Eller i nether då. Okej, jag förstår. Så nej, det är någonting här. Där var den. Så, vi har vid den episoden är, jag tar bort taket och börjar jobba på kullen här då. Och jag har bestämt mig, eller jag har inte bestämt mig än, men efter att jag har gjort kullen så tror jag att jag ska börja bygga på ett träd. Ett stort, superstort träd här som, ja, bara ett jättestort träd verkligen. Som, jag kommer antagligen ha min storage room i. Vi spelar fortfarande inte på snapshotsen. Det är bara jag och Falls Invitrin just nu. Men vi spelar inte på snapshotsen. Så jag kan inte göra någon deep storage room med några hoppers eller någonting sånt. Vilket är lite sådär. Men jag kan ändå försöka senare när det kommer. Och göra plats och sånt. Så att jag tror jag vill ha storage room där uppe. Och sen vill jag ha typ farmar och sånt här nere. Och ja, jag vet inte exakt hur jag ska göra det heller. För att jag vill ha en elevator inuti en hiss då. Alltså inuti trädet. Och ha en hiss också för alla items. Som kommer från både mobfarmen och witchfarmen. Och sen så ska det sorteras i kistor av sig självt förhoppningsvis. Eller det är min plan åtminstone. Så igår. Jag spelade in detta på söndagen. Igår så var det turneringen. Jag lär sig mig aldrig. För det första så vill jag inte bli DDoSad under turneringen. Om ni inte vet vad DDoS är, så är det, man kan säga att det är en person eller flera som använder program som skickar attacker till någons router. Och routern klarar inte av alla attacker, så att den kraschar och stängs ner. Eller startar som eller någonting sånt. Eller så om routern är väldigt stark eller någonting sånt, så så kan den vet du det, stå emot det, fast att internetet blir väldigt segt. Och att man börjar lagga typ. Så jag livestreamade inte. Och att man får inte, man fick aldrig livestreama det om man var liksom en spelare, en member då. Så att ja. Visst, vilket jag inte visste förrän precis innan turneringen. Eller turneringen. Så att det var därför jag inte lärde mig det. Jag har rekordat det. Så ni kommer kunna se allting. Jag tänker inte säga om vi vann eller gick vidare. Men ja, det var riktigt, riktigt roligt. Och jag förhoppningsvis, det här kommer inte ta bort. Men förhoppningsvis så kommer vi delta i andra turneringar också i framtiden. Ska bugga bort lite grann här. Så vad jag tror jag vill göra är att jag vet inte hur jag ska göra en kulle som ser liksom normal ut, fast inte är det. Och jag vet heller inte hur jag ska ta mig upp på kullen och ner och sånt. Jag vet inte. Jag kommer också behöva ändra lite saker här.
Så att, för att här är en redstone-grej. Se vad som händer om man gör så. Här är någonting jag inte fattar. Oh, nu uppdateras det. Okej, nu uppdateras det. Jaha, då fattar jag. Det är detta ljuset. Så jag bara tar bort den. Så blir det så. Ja. För jag trodde att det var så här. För att det är en torch precis här under. Tror att det var typ 15, 14. Och så räknar det ner till 1 istället. Och till högsta. Jag vet inte. Jag tänker fortsätta ta ner taket. Och så ska vi börja försöka göra kullen här då. Jag vet, jag är inte bra på att göra saker som ser naturellt ut, tror jag inte. Jag hade egentligen gjort det, så jag vet faktiskt inte. Men ja, vi får se hur det går. Okej, så jag ska göra lite jobb här uppe snabbt. Jag måste flytta denna. Så jag måste flytta denna upp. Eller jag menar, lite till sidan så här istället. Så, jag har inte gjort någon typ specialvideo för någon... någon typ subscriber mark som den senaste var 6000. Jag har inte gjort någonting sånt, och som ni kanske vet så är jag inte riktigt bra på att göra sådana speciella saker. Jag är verkligen sens på att komma på liksom vad man kan göra. Men så det är därför jag inte har gjort någon, och jag kommer inte göra någon heller. Jag kommer antagligen inte göra många frågor eller vad säger jag, specialer. I sån speciella. Kanske liksom en live som inte rör då, men ingenting superspeciellt. Så, jag behöver lite torches. Och jag börjar till att spela utan, utan headsets. Det känns bättre, fast det kanske ekar lite. Vilket det borde göra, men kanske ändå. Så, jag har spelat mycket OCTCS på senaste, liksom timmar. Och om ni inte vet vad det är, så borde ni kolla in det. OC.TC i webbläsaren. Det är verkligen en av de bästa PvP-grejerna som finns. Du borde verkligen kolla in det och kanske testa det. Ni kommer gilla det. Så om ni inte har någonting att göra, då borde ni verkligen kolla in det. OC.TC. Sen liksom det är core breaking. Det är capture the monuments. Break the monuments. Så man typ ska förstöra 2 obsidian. Core är så att man måste läcka lava ut ur obsidian core. Och sen är det typ TDM. Team deathmatch. Och andra sådana saker. Jag tror den här ska vara på nu. Ja, det ska den. Okej. Så vad vi kan göra är sådär. Tror jag det här kommer räcka. Ouch. Okej, bra. Så nu glömde denna. Okej, aj. Så nu måste vi bara få in denna i klockan. Eller vad heter det? Levern där nere då. Så det ska vara en lever där under istället. Se här. Hur ska vi göra det? Så där antar jag kan göra. Och så sen... tar vi en till lever då. För att bara ha så att man kan sätta på den. Jag tror det är... nej, det här är klockan. Och det här är ljuset. Så funkar det nu. Jag till och med borde jag använda en till. Nej! No! Dumma spade. Inte bra.
Undrar vad det var för tick där. Jag ska kolla på videon. Eller ja, kolla på videon och se hur det var här. Så det var en försvunnen rail. Förstörde typ allting ju. Skit. Jag hatar redstone med vatten i närheten. Plocka upp två stycken repeaters därifrån. Jag tror jag plockar upp två stycken därifrån. Och det där borde funka. Behöver såklart en till rail. För att om någon anledning så försvann den här. Okej. Då får vi la... bara göra klart detta snabbt. Oh, där var den. Okej, perfekt. Oh. Mm, så. Så. Jag tror att se att detta är klart nu. För de, det jag precis skulle göra. Nu kommer ju klart de. Sorry. Sätta en sån där istället. Sådär. Och nu då en lever som jag redan har där. Borde byta. Ljuset försvinner i min egen grej. Så nu är det av. Flippa upp på den. Och det borde vara på. Det är inte okej. Då... nej, men... det här är också ljuset. Tror jag. Ja, timern är inte rätt. Det här är inte timern. Då fattar jag. Okej, så om jag flippar... vänta lite nu. Om jag går upp på taket, är de på? Nej, det är de inte. Om jag flippar på den igen. Flippar på den och den. Nu borde båda sidor, eller båda vara på. Ja, där är de. Okej, perfekt. Nu är det bara två levers. Men det kommer jag ändra senare. Så. Jag tror att... att jag vill bygga ett stort träd här. Jag vet inte hur jag kommer göra det, jag vet inte. Jag har aldrig byggt ett träd i Minecraft. Det är som ett naturellt träd, fast mycket större då såklart, i Minecraft än. Så, ja. Jag bara kokar upp lite sten här, eller smälter upp lite sten, menar. Och jag måste gå tillbaks, eller gå dit bort. Det finns en kista där vid workbenchen. Eller två kistor, det finns där borta med. Som jag använde, eller som kom all, som jag fick från all cobblestone som var här, som vi grävde ut. Så jag kommer behöva gå dit bort och hämta mer sten och smälta upp, för att jag behöver väldigt mycket sten, för att jag vill liksom göra basen med sten och sen fylla på det med dirt. Så att, ja, jag vet inte exakt hur stor den kommer vara, men jag tror jag vill ha den ganska stor, så jag kan liksom bygga ett stort träd där uppe. Sen vet jag inte, jag vill ha det liksom mycket högre än, eller inte mycket, men åtminstone typ kanske 5 blocks högre än själva witchfarmens tak. Så att man kan göra liksom saker där under och sånt. Ja, det kommer vara svårt att göra tror jag. Men... jag tror det är någonting vi kommer försöka göra ändå. Vi kanske ändrar på vad vi tänker, eller vad jag ska göra där uppe, vi får se. Men det är min plan
just nu åtminstone. Så, jag kommer fortsätta jobba lite, fortsätta smälta upp lite saker och börja på den här grejen. Och just det, när jag är uppe i mitt storage room så måste jag vara 24 block ifrån detta blocket. Jag måste vara 24 block därifrån. Så det kommer vara det jag kommer mäta från därifrån. Så 24 block upp i luften kommer vara, eller kommer vara storage room vara. Så kanske om jag gör någonting sånt som att jag mäter upp eller går upp 24 block, bygger mitt storage room, åtminstone där liksom mitt layer där, och hur jag vill ha det och hur stort det ska vara och bla bla bla. Om jag bygger det där uppe och sen gör trädet, och sen, eller åtminstone sen börjar på trädet, det skulle varit kanske det, ja, det skulle nog förenkla saker väldigt mycket. Så jag tror jag kommer göra det, men ja, vi får se. Så jag ska fortsätta jobba här lite och så kommer jag tillbaka snart. Ja, okej, så jag smälter upp massor med sten här nu. Var hämtade massor med sten där borta och där. Så jag vill, eller jag ska gå på en liten caving adventure. Men bara för att göra lite mer roligt, så tänker jag ändra mina settings. Så jag ska använda, se, den ska jag på. Jag ska höja min sensitivity till högsta där också, så nu är det superhögt i både detta och i spelet, så att det är ännu högre i spelet. Så FOV, vad är den, invert mouse, det här. Så när jag går upp eller neråt på musmattan går den uppåt. Whoops. Okej, så jag drog ner sensitiviteten lite grann. Och bara för att göra det lite lättare för mig. Så, och klopp på texture pack. Varför är det alldeles rosa här för? Var det inget här? Nej, inget här, hippie. Det är supersvårt att göra någonting i detta. Kommer aldrig kunna använda min pilbåge. Här är någonting, tror jag. Jo. Men okej, vi har första skeleton här. Jag ska ta lite kol. Det är svårt att sikta. Det är någonting jag skulle vilja göra med någon typ nail, någonting sånt här. högsta sensitivity. Wow! Högsta sensitivity. Och inverted mouse. Jag börjar lära mig lite här nu. Det här är iron, tror jag. Vad är det, zombien? Där är en zombie utan armar, okej. Wow. Så där. Försöka ta den här ironen. Nej, inget mer. Kol. Jag behöver mycket kol nu för att kunna smälta all sten jag kommer behöva använda för railroaden och allting annat. Alla stone bricks och stone slabs för iron farmerna och det. Behöver mycket kol. Oh. Och Vinnie vill ha det, vårt lapis, jag vill inte ta det. Wow. Har lite mer kol. Det här funkar ju bra nu. Mycket bättre än innan. Jag ska höja sen lite.
Okej, nu är all... Oh my god. Det är mycket, mycket högre sens nu. Ska jag bara höja min sens? Oh, jag menar inte höja sensen. Höja min fov. Det finns folk som spelar på detta. Oh. Bara taket. Ni borde testa det här själva. Det är ganska, ganska roligt. Det här är typ superfarligt i eller i typ när lava och sånt. Oh my god. Okej, börjar känna mig lite mer säker nu. Oh, visst. Tyst på dig, Bat. Jag menar exakt varenda block förutom den sista. Så det var meningen att jag skulle ladda upp en beast mode igår. Men det kommer inte bli någon beast mode imorgon heller. Eller idag. Det kommer vara OCTC imorgon. Och sen för The Beast förhoppningsvis. Och sen beast mode. Ha en riktigt, riktigt bra beast mode match inspelad. Det var med mig, King Happy, Draco Skull, en liten ny member i våran lilla PvP-grupp som vi har. Han var med i turneringen också. Oh. Så ni som inte kollar på PvP-match eller på PvP-videorna, borde verkligen kolla in dem lite då. Speciellt OCT-scen som kommer upp imorgon. Den kommer vara riktigt, riktigt bra. Så, sen kanske det kommer med OCT-scen. Det beror på om vi gick vidare eller inte. Får vi se imorgon. Men det var absolut... Den matchen som jag kommer att ha upp imorgon var absolut en av de bästa matcherna. Alltså OCT-scen-matcherna jag någonsin spelat. Helt galet roligt var det. Det var lite oseriöst innan matchen, innan den första matchen. Men sen så blev vi alla superseriösa och det var riktigt roligt. Så. Ja. Det fanns antagligen några av er som kollade på det på Deutroids och Dire Dwarfs och Honey Place. Streams, oh diamonds, nice. Oh, kolla in detta. Like a boss. Okej, ska lite vatten. Kom igen, så. Oh. Oh my god, jag placerade en fel hela tiden. Så. Oh, massa diamonds. Kan vi få det? Oh. Så. So. 10 diamonds, wow. Awesome. Mhm. Redstone. Så. Oh my god. Det är slut på sportlovet. Vilket suger. Skulle gärna vilja ha sportlov i alla veckor. Det ska vara gött. Oh my god. Det här är galet svårt faktiskt.
kom ihåg att sätta din eller din DPI på din mus också till högsta, så att du får högsta sensitivity någonsin som du överhuvudtaget kan få. Oh, shit. Okej, okay, så. Jag tror jag ska avsluta den episoden här. Oh my god, missar hela tiden. Så om ni gillar videon, så ses vi i nästa video. Här då. We'll be right back.